se här. Ja, bra. Halleluja, du fick ju, vad är det där, Johannes evangeliet? Mm, sorry. Jag tror inte, men det går bra. Jag respekterar er. Ja, men du kan läsa den där så får du se sen. Ja, bra. Jesus, hjälp mig. Visa mig. Du kan be. Visa, Jesus, visa mig vem du är. Du ber, och då ska Jesus komma. Jag vill inte. När det är som värst. Vad heter du? Christer. Mm. Herre, vi ber Jesus. Tack, Jesus. Att du är genom. Smärtan har lämnat fullkomligheten. Välsigna honom, Herre. Välskar dig, Herre. Ja, tack, Jesus. Jesus, välsigna honom. All smärta bara gå nu. Läget? Det är bra, själv då? Jo, det är bra. Jag är ute och delar lite sån här. Du får det. Vägen till Gud. Tack, tack. Att få bo i Herrens hus. Leva med dig, Gud. Du är mitt hem. Kärlek till dig. Ja, just det, till dig. När han visade när han dog på korset. När Gud kom ner och blev en människa i Jesus Kristus. Syster där vi bad för helande och hennes kropp, alla händerna på hennes axlar, hon kunde inte lyfta armarna mer än rakt utåt så att händerna var framför hennes ansikte, armarna rakt framför hennes ansikte. När jag hade bett så kunde hon lyfta dem rakt över huvudet. Herren gör mirakel. I nådens hav du gömt, sjung halleluja. Oändlig nåd med Herren av, och ändlig nåd med mig. Gör så något. Jag vågar inte göra så fort som du gör, men... Nej. Nej, jag känner ingenting nu. Nej. Och nu måste du behålla det här, syster. Ja. För Satan vill komma och stjäla dig ifrån det. Och det var sonen som kom ner. Gud, sonen kom ner hit till världen. Och gav sitt liv för mänskligheten. Och var och en som tror på honom ska få ett evigt liv, har han lovat. Han dog där på korset, men döden kunde inte behålla honom. Varför kunde inte döden behålla honom i världen?
Han var född av jungfrun, levde ett perfekt liv, fullkomligt liv, och han syndade aldrig. Och när han dog så kunde inte döden behålla honom. Varför då? Jo, därför att det står i Bibeln. Och det är en andlig lag som säger att syndens lön är döden. Och du och jag har syndat. Vad är synd för någonting? Synd, på ett enkelt sätt, så är det ungefär som att missa målet. Gud har en plan för ditt liv. Och att missa den planen, det är att synda. Eller jag skulle kunna säga så här: synd är bara en negativ tanke, negativ handling som du har gjort mot dig själv och andra. Och när vi syndar så förlorar vi Guds härlighet och frid. Och syndens lön är död. Det är därför alla människor dör. Men Jesus hade ingen synd. Och därför när han dör för dig och mig, för din synd, för min synd, för att han älskar er. Därför att han älskar alla människor. När han dör där så kan inte döden behålla honom. Därför att han har ingen synd. Han har ingen synd, Jesus. Han är syndfri. Och därför så uppstår han ifrån de döda på tredje dagen. Och du säger, hur ska man kunna veta det? Är det sagor att Jesus uppstått ifrån de döda? Nej, min vän, du kan få reda på det om du knäpper dina händer och säger. Och du ber en bön i din ensamhet. Många människor är rädda, speciellt dagens killar och män, de är fega. De vågar inte tala om Gud. De vågar inte visa att man ber till Gud. Men vi behöver inte frukta, vi behöver inte vara några fjolor. Vi fruktar inte, utan vi knäpper våra händer. Vi kommer till Gud och vi säger, Herre, jag vet inte om du har uppstått ifrån den där Jesus. Jag vet inte om det är sant, det är bara en saga. Jag hörde en kille som stod och gapade och skrek på gatan i Södertälje idag. Han sa att du lever, Jesus. Jag vill få reda på om det är sant, om du lever, om du uppstod ifrån de döda. Då kan du knäppa dina händer och säga, Jesus, jag vet inte om du är världens frälsare. Jag vet inte om du har uppstått ifrån de döda. Men om det är sant, så överbevisa mig. Förlåt mig, så kom in i mitt liv och överbevisa mig. För att du är den som har segrat över döden. För att du sitter på Gud Faderns högra sida. Och han kommer att komma till dig. Om du ber med ärligt ödmjukt hjärta, så kommer han överbevisa dig. Han kommer visa att han älskar dig, att du är värdefull, att han har gett sitt liv för dig, att han har betalat priset för din syndas skuld, för att du ska kunna få en relation med Gud. Det har Jesus gjort på korsträdets stam. Och låt mig få säga att Jesus, att få en relation med Jesus, det är det mest underbara som kan hända en människa. Man kan få frid i sin själ. Mörket kan bytas ut till ljus och glädje och frid. Du behöver inte frukta döden och fly från dödens tankar. Du kan få frid. Du kan få frid i din själ. Jesus säger, kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Jag ska skänka er frid för era själar. När vi den är